Välj en bra och stabil stol med ryggstöd och gärna med armstöd. Gå fram till stolen och sätt den ner stabilt. Res upp. Det viktiga nu är att det blir en rak rygg och sträck på er. Och sedan, kasta inte bakåt för att sätta sig, utan sakta, långsamt neråt. Och känn stolen igen i knävecken och sitt ner. Det här bör helst göras 10 gånger. Behövs det, ta tag i armstöden. Men ju svårare grad som ni vill ha, så låter ni armarna vara fria.